tre tips för hur man stressar rätt? Tre tips. Då skulle jag säga att för det första ska man stressa lagom och regelbundet och varva med återhämtning. Återhämtning är en jätteviktig del i stresshantering. Och sen så är det viktigt med förhållningssätt och att sätta mål. Det skulle jag säga är de absolut viktigaste tipsen i effektiv stresshantering. Så stressa lagom och regelbundet, se till att man får god återhämtning, förhåller sig på ett bra sätt och sätter mål.